På Karlstad universitet finns flera program inom naturvetenskap. Man kan välja på biologi, lantmäteri med inriktning mät- och kartteknik, läkemedelsanalys och matematik. Det finns också ett masterprogram inom biologi med inriktning ekologi och naturvård. Just nu befinner vi oss i ett av labben. Det är här vi spenderar tid för att öva på våra praktiska kunskaper. Jag har alltid varit nyfiken på världen runt omkring och hur saker och ting fungerar. Och jag vill också hjälpa till. Just nu är vi i hus nummer 5 på Karlstad universitet där biologistudenterna har mesta delen av sin undervisning. Vid Karlstad universitet är biologiprogrammet framförallt inriktad mot ekologi, vilket innebär interaktioner mellan djur och natur. Är man intresserad av mikrobiologi så kan man själv välja att läsa till mikrobiologiska kurser. Just nu så är vi i hus 21. Det är där som jag håller till mest när jag är här i Karlstad och studerar. Vi har många av våra föreläsningar i lokalerna här. Matematik är väldigt inspirerande att studera. Det öppnas alltid nya dörrar, desto mer du lär dig och du hittar nya saker att utforska. Utbildningen är ganska fri och man kan planera som man själv vill. Alla föreläsningar sker ju på plats, på campus, men som distansstudent så kan man välja att se dem live. Man kan även välja att se dem i efterhand via inspelningar, för alla föreläsningar spelas in. En anledning till att jag valde att studera här i Karlstad är att jag kan kombinera mina studier i matematik med min elitsatsning på skidskytte via Elitidrottsuniversitetet som finns här. Mitt stora intresse är fisk och vatten och det är en väldigt stor del av forskningsområdet vid biologiavdelningen på Karlstad universitet. Jag tycker att Karlstad är en väldigt bra studentstad. Den är lagom stor för mig. Och erbjuder bra möjlighet med natur runt omkring och fritidsaktiviteter, men också bra studentliv. Nära till Vänern. Man kan bada och bada i älven eller bada i Vänern. Ett ställe där jag gärna hade velat bo. Det är väldigt attraktivt. Det finns väldigt mycket att göra och hitta på. Jag valde att göra mitt examensarbete i Sverige. Men möjligheten finns att göra det utomlands och det uppmuntras att man provar på det om man känner för det. Man kan både göra sitt examensarbete med aktuell forskning här på skolan men också i ett företag ute i samhället. Jag tycker att naturvetenskap är ett framtidsyrke då det behövs för att lösa många av de problemen vi står inför i framtiden. Att kunna bibehålla friska naturmiljöer, friska vattendrag och sänka koldioxidutsläppen från våra transporter och bibehålla en hållbar matkonsumtion runt om i världen. Arbetsmarknaden är mycket god för kemister och speciellt för kemister som har analytisk kemi som inriktning. På många företag behöver man analysera varorna som man producerar och där kommer vi in. Man kan också jobba med forskning och utveckling, till exempel inom läkemedel. Matematiker behövs inom en mängd olika områden, som till exempel teknikbranschen, läkemedelsbranschen, inom försäkringsbranschen och en mängd olika andra branscher där det utförs avancerade beräkningar och där det krävs avancerade matematiska modeller som man behöver analysera.